Jävligt svårt att gå med också. Är det någon som kan se oss? Är det någon som ser att vi går här? Är det någon som kan komma fram här och berätta vad du heter? Säg ditt namn. Ingen som vågar presentera sig. Var rocken då? Rocken är igång nu. Hallå? Är det någon med oss? Jag förstår. Korta planen. Är det någon som ser oss här? Har du jobbat här i stallet? Det är ett jättegammalt stall här. Vi kör lite spiritbox här i stallet. Det är ni som får tappen här att träna på oss. Är någon här? Finns det någon som vill prata med oss här inne? Kan du säga vad ni heter? Kan du säga ditt namn? Finns det någon energi här inne? Ja. Är du rädd för oss? Finns det någon som sköter hästarna? Ingen som vill prata? Är ni rädda för oss? Ingen som vill prata med dig? Kom hit och prata lite nu. Vem sköter alla hästarna? Vem är han som sköter hästarna? Precis innan du lyfter oss, tandvärk. Alltså, inte jag som är jättevarm då. Som bara, hjälper mig av mig. Nästan, sitter någon? Jag sitter på min plats kanske. Är det någon som är här?
som är död och vill kommunicera med oss, så prata gärna framför min maskin som sprakar. Får gärna säga vad du heter. Ida. Var det Ida? Ja, Ida. Vem är Ida? Vem är Ida? Ska du säga det? Är det din dotter? Sen? Kök, kök. Kök, kök. Hök. Hök? Ida en hök. Är det din fågel? Söndrig. Vad samlar du på? Jag är lite samlande här uppe. Jaha, alltså. Eller är det för mycket saker där uppe? Eller hade du någon samling när du redde? Vad du vet. Det finns språka. Ja. Det är det här. Det luktar. Vem har brunt hår? Ja, jag har brunt hår, men... Ja. Har du brunt hår? Fan. Jag hoppas han kommer ta oss. Eller Ida som har brunt hår. Eller höken. Jag har inte hår, men fjädra. Fan, han går bra. Mycket svannen, alltså. Mm. Kan du säga Martin? Kan du säga namnet Martin? Vad fick jag? Ida? Ida, hög och söndrig. Brunt hår. Mm. Kan du säga namnet på en av personerna som är uppe och pratar med dig nyss? Vad heter de som var typ här och pratade med dig? Trivs du bra här uppe? Trivs du bra här uppe? Kan du ta på nallen? Den lyser hela tiden, eller? Ja, den lyser hela tiden i magen. Och sen, om det händer någonting, då lyser armarna rött. Den röda tätebjörnen eller mätaren? Välj själv! Finns det någon kvinna här uppe? Kan någon sätta sig på stolen? Få nallen eller EMF-mätaren att blinka till?
Det ligger en mikrofon på bordet. Kan du prata eller säga någonting? Jag vet inte om det. Vi försöker få kontakt med folk som har gått över, eller som har dött. Och då kan vi höra om du säger om du pratar när det är mycket vanligt. Eller ni kanske inte vet att ni är döda än. Det är väldigt lugnt här. Ja. Ingen som kan säga någonting. Eller om du ställer dig framför mig och pratar lite, så kan maskinen uppfatta vad du säger. Sitter du på stolen nu? Togan, är du här? Det är du som ger ett slag. Om du finns här, kan du göra så igen? Det kan ha varit vår mobiltelefon. Eller kan du säga någonting? Ska du komma hit och röra den här makapären igen? Kan du röra EMF-mätaren så det som lyser? Det vore jättesnällt om du kunde göra det för oss. Ja. EVP, tror jag det kallas. Och den ska vi göra extra känslig så vi hör vad hon säger på andra sidan. På andra sidan bordet. Hallå, hallå. Torbjörn, om du finns här. Kan du prata i den här maskinen då, den gråa? Den är väldigt känslig. Så om du pratar så kanske vi kan uppfatta vad du säger. Kanske får plats du då. Då får du sitta i knä på mig om du vill. Kanske får plats du då. Då får du sitta i knä på mig om du vill.